Stali na nazama druga ječita Nikita Mihajlovski. Kom igen nu, Magnus! Kan jag stå här? Ja, det är lugnt. Det är backen. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Ja. På! Bra, Magnus! Vänta inte! På! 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 Bra! Bra, Magnus! Bra! Okej! Okay. På, Magnus! På! På! Döda hans armar! Kom igen! Så ja! Nej! Glöm inte knäna! Hån! Hån! Kram! Bra där! Hån! Hån! Knä! Händ och knä! Nej! Kom! Hoppa in den bara! Hoppa in knä! Få in den! Kom! Knä! Kom igen! Akta! Kom igen! Kom igen! Andas! Yes! David! Magnus, kom igen med kram, alltså. Hur fan vad underbart. Bra där. Wow. And we have a winner. Again, huh? Hey, they called us. Det var helt över. Från Gauriga, Vintis Rotsi, Vintis Burgas, Magnus Kober! Magnus Vintis Fight, that's very good. Glad to be both with us. Vintis kanske har lite halvkassa, så det är en jävla bulls att tillbaka.